Företagandet sitter i Täbys DNA. Trots pandemitider startade 615 nya företag här i Täby. Är det du som startar företag härnäst? Fördelen är ju att man kan syssla med någonting som man själv tror på. Så styra och ställa dina dagar, ditt schema. Du får liksom bestämma om du ska vara ledig, om hur mycket du vill jobba, vad du vill jobba med framförallt. Så att jag inte blir själv beroende av andra att ge mig arbeten, utan jag står för själv för mitt eget filmarbete. Gör några lite småjobb. Du behöver inte liksom känna pressen att du måste starta ett företag idag och nu måste allting gå runt, utan du kan börja småskaligt, lite som jag gjorde med enskild firma. Prova! Det skadar inte att starta eget. Jag startade eget företag för att jag slutligen vågade starta ett eget företag. Nu när det är här så är jag glad. Vi är medvetna om att många vill starta företag, men kan behöva lite hjälp i början. Därför satsar vi på hjälp till dig i form av Nyföretagarcentrum och Företagslotsen. Du kan läsa mer om dem på vår webbsida.